när mitt ex var, jag tror det var så 3 veckor innan förlossningen, så frågade hon mig då, är du pedofil? Vilket är liksom en fullkomligt rimlig fråga, lite väl sent ställd. Men gudskelov då, så känner jag mig själv. Jag har självinsikt, så då kunde jag säga, inte. Jag vill inte ligga med barn. Inte mitt eget i alla fall. Man skiter ju inte när man äter, eller hur? Nej, få inte igång mig på pedofil. Nej, gör det inte. Nej, säger jag. Jag ber dig. Okej då. Pedofil. Precis. Har ni tänkt på, shit, vad de verkar vara kåta. Jag har tänkt på det. Det är så himla tråkigt, tycker jag, att liksom den vidrigaste sexualiteten är också det mest pilska. Hur tänkte Darwin där? Och, för det var så här, jag läste någon artikel om någon kille som hade åkt fast i Kungsbacka, var det annars. Och då hade han åkt fast med 14 000 barnporrbilder i sin dator. I sin dator. 14 000! Det är så oerhört många barnporrbilder. Så att jag började liksom forska där då. Googla lite. Och då kom jag fram till lite artiklar med liknande fall då. Då kom jag fram till liksom summor som 11 000, 13 000, 37 000, hundratusentals! Hundratusentals barnporrbilder i en dator. Hundratusentals, då har man ju problem. Alltså om man har hundratusentals barnporrbilder i sin dator, de är lite väl inne på barn, är man inte det? Alltså finns det liksom inga modesta pedofiler där ute som har 50-70 barnporrbilder som en normal jävla människa? Liksom, eller vad håller de på? Är de liksom pedofiler hela tiden, 24 timmar om dygnet? Jobbar, men sen hem direkt och pula med sina jävla bilder. Alltså det är, jag börjar tro liksom att pedofiler, de har ju 2 problem. 1, de är pedofiler. Och 2, de är hoarders. Man borde starta upp det där programmet Rent hus. Och liksom skicka någon och liksom hjälpa dem att städa ut. Man får vara lite, man får säga så här: kom igen nu Stefan, handen på hjärtat, när kollar du senast på de här bilderna från Laos 1988? Ja, men de kanske, det är slut nu Stefan, det kommer inte göra. Du märker väl hur långsamt ditt Word funkar. Ja, ibland får man vara, ibland måste man vara lite tuff mot pedofil. Okej, var det, tack så mycket.